Ah, autant voir. Combien de métus? Ah, ça, des mois, je peux pas sur le SEM. Pam, deux de suite. Il y a Xbox, c'est là. Ah, fit, t'as rien de là. Y'a heal, hein. Attends, non. Ok, là. Il fait un strut, plus il se monte mort. Regarde un strut. Faut faire de 3 secondes, il y a toujours 3 secondes et il se met à doguer. Oh, d'accord. Est-ce que là, le chat est à close range? Jag har ju bara den här, det är ju... Jag skulle köra bursten på den där liksom. Alla gånger. Ska vi gå in eller? Ja, ni måste typ, det är röd zon. Övervåning tror jag, stappan. Inte vänster Anton. Jag tror fan, där. Det är en enda. Akta, nej inte, jaha. Får vi inte pusha dem, vi håller istället. Har han är väl här uppe. Röda huset. Ja, han sköt efter sweet och han sweet in. Upp! Det är inte ett skit. Han är hittad, han är vid dig. Nice. Det är fortfarande, det borde vara en på övervåningen alltså. Ja, där. Ja, ni har honom. Nej, det är andra huset. Här kommer du utanför. Du ser han. Jävla låg. Han har någonting alltså. Ja. Två grejer han hade. Har han first aid? Ja. Jag måste ta ett medkit. Jag var typ bara såg granaten och bara nej, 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 nej! Typ. Shit alltså. Är han akad? Vad fan är han för vapen? Nej, jävla. Ni har fortfarande dödat han på övervåningen, tänk på det. Jag vet inte om det är någon där. Det var en, jag lovar att det var fortfarande var en när ni sköt han på utsidan. Nej! Han ligger. Han ligger precis framför trappen där du går upp. Om du går upp så är han rakt framför trappan. Rakt framför trappan. Han kan vara lite vänster nu. Ja, rakt fram var han. Jag tror det. Jag tar ju typ ingen damage. Ja, och du har buggy utanför. Kommer också. Den kommer. Thank you.
Nej, jag var så där nära strid, då skulle jag fan inte haft fyra gånger skåp alltså. Hade jag haft en gång. Alltså han kom upp på trappan och hade fyra gånger zoom. Jag bara såg, första sprayade jag ner. Andra alltså, sådär allt. Ja, jag den sprang man. Då är jag typ körd, men vi är enkla. Hej. Vad kör du? Börja bästa. Va? Ska, du ska ju mot bron eller? Du ser honom? Ja, så sjukt du mot dig! Jag vet inte ens om du mot dig. Är inte den där bron utanför kartan? Eller utanför? Ja, men jag inte gått in den. Jag måste ju dit så. Ja, men du kommer ta skada. På ett och fem. Det är en bra bit att köra. Så långt. Jo, om du åker ut vattnet. Upps! Nej, du körde suicide saving. Ja, du tänkte på att du skulle överleva, eller hur? Ja, precis. Hade du suttit i bilen? Ja, det har jag inte vet. Ja. Det har varit någon överkörd av bilen på vägen. Nej. Man dör av fallet som du hade som fart. Han dog, eller? Ja, han körde ut i vattnet och hoppade ut, hoppade av bilen i luften. Och så med fart efter åren av vattnet, typ eller något sånt där. Ja. Så kan det vara. Så kan det vara, ja. Nu ska vi spela bra här ju. Ja. Fast vi hade flyt på den i rad, men ändå alltså. Man kan inte kalla det bara flyt, vi är flyt. Nu ser det Viktor och jag kan skriva grattis. Grattis. Vad fan jag råkade... Vill vi ha med Jimmy på kryssningen? Ja. Jag har inte hört, han har inte svarat om han ska med. Vad fan, det börjar ju bli dags. Han måste ju boka. Ska du? Jo, men han ska boka rum allt själv alltså. Vi kommer ju käka buffé och... Jag vet inte, allt vad det är som är. Har han råd så får han väl följa med tydlig på det. Ja, han är egentligen så spalar han inte runt där bak. Anton sitter längst bak, jag sitter längst fram. Ja. Känner han mobben eller? Var ska vi köra, sa du? Skolan? Ja, vi kör skolan. Det är fan den enda gången det går bra ju. I alla fall i starten. Ja. Ja, men vi... Droppa nu. Nej. Ska vi, jag tänkte vi ska köra lägenhetshuset eller? Ja, jag tänkte det. Ja, vadå? Jag kör lägenhetshuset. Jag ska försöka landa på det högsta, det som är vänster och så där. Ja. Det är huset som går rakt, det som man ska försöka landa på, för det är högst hus. Okej, då nere i sig. Jag tror jag kommer missa. Det känns som det är den här farten. Tänk jag ha med jävla skit. Jag testar andra ljuset här. Men lite till höger istället. Det gör inte alls det, för det går inte att hoppa. Komma någonstans. Jävla skit, jag kommer ta skada nu. Var det här så du vill hamna på, Niklas? Ja, det var det där jag ville landa på. Men jag landar på det här istället och det har ingen ingång. Så jag tar ju hur mycket skada som helst nu när jag ramlar ner.
fanns inte ett skit på taket här. Ja, jag har redan hittat den här. Det var inte så många som landade här. Nice. Lägg den här. Fan, ni är absolut nöda vapen. Jag har hittat en pistol i alla fall. Hittat en makt. Energidryck, väst och allt möjligt, men inga jävla vapen. Med en AK eller någonting kan jag Jag har inte en pistol alltså, seriöst. Gör det då. Hela jävla huset alltså, det är bara pistol. Jag har hittat en... Ja, nej, seriöst, ett helt hus och en pistol. Det är allt jag hittar. Detta huset var ju lite... Det finns en bump att göra med mig. Två cykel. Han ska. Oh, ja. Jag tänkte inte vara så mycket som mamma här. Det här huset har du tömt va? Sweet. Så såg jättedött. Så det... Ja, det är dörren öppen på utsidan. Kommer du till mig så har du en UMP på cykeln. Där. Där, mitt på golvet. Där är jag använder. Oh, ett gånger åtta sikt. Jaha. Jag hittar en snipe. Ja, jag går vidare till nästa hus och kollar. Det är sista huset vi inte har kollat än. Det är sista stora. Den är okej. Nice. Vill du ha den eller? Åh, kul. Va, lämnat. Någon har extra M4-skott efter. Lägg den ner Isa. Åh, AK, nice. Jag droppar M4 för jag har inga skott till den. Är det 5-4? Ja, jag har inga 5-4 nu. Nej, men vilken M4 är det? M16, A4. Den är burst. Jag har 120. Jag står nu. 30. Åh, tack hittan den. Perfect.